Sugar to Fortinio, Vilket of Valiant de Brock Tall. And Nisardar. Fortinio. Fyrahundra fem. Och sen har vi 75, 76, 26, 51, 50 första delar, 3 genom 297, sen har vi 98 genom 47, 11 genom 41. Okej, okay. Vi tittar A, ungefär 100%. Cirka 100%. Det måste vara jättenära. Täljaren och nämnaren är jättenära. Så det måste vara den. Det måste vara nästan lika. Täljaren och nämnaren. B. 50%. Det måste vara. Täljaren är hälften så mycket som nämnaren. Så den här är hälften. Så mycket nästan. Det ska vara 52, men det är nästan 26 av 51 delar. C, 25%, det vill säga nästan en fjärdedel. Nästan en fjärdedel, den här ser ut så. 11 41 delar. C, D, 10%. Det vill säga en tiondel. En tiondel. Kan vi se en tiondel? Om det här är 40. Ja, det måste vara 400. Precis 39. 450 delar. E. Är vi E där? 1%. Det vill säga hundradel. Så den här är 3. Hundradel av den är 300, så nästan är det. Så 3. 197. Och F. Jag kan ringa in den också, så jag vet att jag har tagit den också. Och det sista naturligtvis är 100%. Varför det? Därför att den här är dubbelt så stor som nämnaren. Så har vi 98. 47 delar.